För Påsken 2019 blev 21-åriga Vilmas sista. Hennes pojkvän Kim hittade henne död i köket när han kom hem efter att ha varit ute och träffat några vänner. Hon hade tagit sitt liv. Mm, det har nu gått snart tre år sedan, den fruktansvärda natten. Vi gästas av Vilmas pojkvän Kim Andersson som engagerar sig som volontär för organisationen Suicide Zero. Välkommen, Kim. dessutom god Och välkommen, till Ulla-Karin Nyberg, överläkare och suicidforskare. Ja, tack för att ni är här båda två. Kim, kan, kan du berätta om, om Vilma? Vem var hon som Wilma? Ja, alltså, framförallt så var hon ju en riktig djurvän. Det, det var ju, hon var ju djurvän ute i fingerspetsarna. Liksom. Hon älskade allting som var gulligt och fluffigt. och så där. Hon, var väldigt, alltså, hon var en riktig glädjespridare, alltid på gott humör. Liksom. Och, och liksom, jag brukar beskriva henne som sprallig stämmer väldigt bra in på henne. Liksom, mm. Kunde brista ut i spontan dans och liksom, hade aldrig långt ifrån till, till skratt. Liksom. Sprallig, glad, julvän. Och, mm. och du träff, ni träffades, och, och först var ni vänner och sen så utvecklades relationen. Ja, men precis. Det, alltså, jag jag var, blev ju dökär i henne egentligen på en gång. Men vi började liksom att umgås som vänner. Liksom, och... Det, det blev ganska så naturligt liksom att vi, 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 vi fastnade för varandra. Liksom och Sen övergick vänskapen liksom till ett förhållande. Då. Så att vi, vi spenderade i stort sett varje dag tillsammans Vi pratade hela tiden. Mm. med varandra. Så att... mm. Men kan du ta oss tillbaka och berätta vad var det som hände den där fruktansvärda dagen 2019? Ja, Det var ju en söndag och jag kommer ihåg att det var väldigt fint väder. Det var strålande sol. och det var... Det var en dag som alla andra. egentligen. Mm. Jag hade varit hos mina föräldrar och firat påsk och hon hade varit hemma hos sina föräldrar. Och sådär. Så att jag kommer hem på eftermiddagen, träffar henne och liksom allt är som vanligt. Och hon är jätteglad och hon mår bra. Och sådär. Sen, Eftersom det är fint väder så får jag för mig att jag ska gå till ja, den lokala puben och ta en öl. Jag. Och sen ja, ska jag komma tillbaka liksom, efter en stund. Och sen när jag där då stöter på liksom lite flera vänner och det ena leder till det andra. Så vi, vi fortsätter och vi drar vidare på fest och, så där och liksom klockan, klockan drar iväg. Och så. Och ja, jag tänker inte så mycket på det här. Jag liksom. har en väldigt bra kväll liksom och, så där och vill man vara på bra humör när jag gick. Och hemifrån liksom det var inga, ingenting som stack ut överhuvudtaget egentligen. Så, ja, sen blir klockan runt tre snåret på natten. kommer hem och ja, möter min granne utanför porten. Så vi tar liksom, sällskap upp, med varandra, pratar lite, ja, pratar lite allmänt och så där och ja, säger farväl. och, så där och Sen går, ja, går jag in till min lägenhet då. och ja, där ja, hittar jag Wilma. Mm. Äh, ganska somgående Och äh, jag... Äh... Det är tufft, förstås. Och Du förstår direkt, då, Kim, att, ja. att, att hon är livlös. Hon, hon finns inte längre. Hon springer hem för alltså, Det med. första jag gör... Och, alltså, jag, jag skriker som jag aldrig skriker för. Liksom, springer fram till henne, tar liksom, tag i hennes ansikte och liksom... Bara, Vilma, Vilma, liksom. Mm. pussar henne på munnen. Liksom. Åh, men eh, hon finns ju liksom inte. Så att, eh, Det jag gör sen då, och, och springer av till min granne, eh, bankar på dörren. Liksom, bara, Vilma är död, Vilma är död, kom. Liksom. Och de trodde inte på mig såklart. Liksom, med, Hallå, säg inte sådär. Men jag bara, jo kom in, hon är där inne. Liksom. Så att, de fick ju ja, komma in då. och eh, göra hjärt och lungräddning på henne. liksom. Så det var de som ringde ambulansen och hela den biten. Mm. Jag ringde runt till ja, men, vänner och mamma och pappa liksom alla, och alla bara i panik. Liksom. Jag var ju mm. chockad. Jag förstod knappt vad jag höll på med. Liksom. Jag har fått, alltså, stora delar av kvällen existerar inte för mig utan jag har fått jättemycket återberättat eh, mm. för mig. Och så där. så att Det var en det var riktigt, eh, riktigt kaosartad kväll och den där initiala chocken liksom, den... den det tog månader innan den släppte. Alltså. Ja, men det är ju precis ett trauma i sig ja. att uppleva det du har upplevt. Vad var det för känslor som kom sen då när, det här, när du liksom förstod att Vilma tog ett självmord? Eh, overklighetskänslor, verkligen. Alltså, jag kunde inte förstå att det här hände. Det kändes som att man inte... Alltså, man kunde inte förstå ta in att, att det här har hänt, att det här är mitt liv nu, att det, att det här har hänt och att det ser ut så här. Liksom. Utan det, var bara, det var som en mardröm, bara, hela tiden. Och det, det var helt fruktansvärt. Liksom. Konstant tryck och smärta liksom, i bröstet, jättemycket ångest dygnet och runt. Ulla-Karin, och, och du som har forskat på detta, och inte minst då anhörigas Känslor i samband med detta? Overklighet, mardröm, ångest? Jag känner igen allt som Kim berättar. så fint. Och just att Det går inte att förbereda sig. Man kanske lever med någon som mår psykiskt dåligt men att den personen skulle ta sitt liv som en konsekvens av sitt lidande. det finns inte. Så att Det här känner jag verkligen igen. Mm. Mm. Och Hur ska man ta hand om de känslorna? på allra bästa sätt? när man står kvar efter den här förlusten? Men jag tycker som Kim beskriver- dels att Man behöver få det hela återberättat för mm. sig. Man måste skapa någon slags begriplighet i det som har hänt. För Det är mycket svårare att förhålla sig till ett frågetecken. Man måste kartlägga händelseförloppet och så småningom måste man också försonas med den här känslan av skuld som ju är baksidan av ansvarstagande. Att jag önskar att jag hade kunnat göra så mycket mer. Mm. Jag önskar att jag hade förstått. Men jag förstod inte. Och det går att leva med den känslan, mm. men man behöver ofta hjälp för att kunna göra det. Nu berättade Kim för mig att du har pratat väldigt mycket. Mm. Och Det är ju ett sätt att skapa ordning i kaoset men väldigt många anhöriga blir ju övergivna mm. därför att det här är så hemskt. Yes. Att ingen vågar riktigt fråga eller prata. Och mm. så ska man ju såklart inte agera. Men hur, hur kan man bäst stötta en anhörig till någon som tagit sitt eget liv? Finnas där, eh, göra sig påmind, vara aktiv, ställa frågor, inte tro att man måste veta. Man kan inte gissa sig till vad en annan människa behöver. utan Tala om jag finns här för dig, jag vill mm. förstå, du kan prata med mig. Jag hjälper dig med allt jag kan. Och så fortsätta mm. att göra sig påmind. Inte fråga en gång eller skicka ett sms, hör av dig. Det orkar man inte. Mm. Utan vi, vi som står bredvid behöver vara lite aktiva och våga vila i det här att man vill prata. Jag tror aldrig under alla mina år jag har träffat någon anhörig som inte har velat prata om den som är död. Mm. Och samtal, Har det också varit vägen för dig att komma förbi den här värsta chocken? Ja, eh, verkligen. Jag, jag pratar om Wilma jämt och ständigt. Mm. Det är, hon är en så otroligt stor del av mitt liv. Och jag känner att Får jag inte prata om Vilma så kommer jag bli knäpp. Mm. Så att, jag, jag, jag känner att det, det är en del av min egen liksom bearbetning av det som hänt. Liksom mm. hela, hela mm. Kim, det är annan dag påsk idag. Igår var just påskdagen. Hur, hur är påsken för dig, med tanke på att ja, detta inträffade just på påskdagen? Ja, det, Den är ju inte så rolig som den har varit tidigare. Såklart. Mm. Det, det, det gör ju väldigt påmintligt liksom, så fort det börjar närma sig. Sådär. Och, och eftersom påsken, den är ju inte alltid samma, samma datum. och så där liksom, så att den, den, Det är egentligen hela men, april där som är, som är tufft. Mm. Och man har ju svårt att se liksom, men, det roliga med högtiderna överhuvudtaget som det var varit innan. Så mm. det, det är bara väldigt tungt helt enkelt. Mm. Du är ju också fantastisk på det viset att du engagerar dig som volontär för Suicide Zero och pratar om de här frågorna. Var, hur har det hjälpt dig? Ditt eget sorgearbete? Det, det är ju som jag sa tidigare, liksom jag det, det är en del av min bearbetning. Och det, för mig är det viktigt att eh, prata om det, eh, både för min egen skull men också för att eh, man vill eh, bjuda in till diskussion. Liksom. Man vill mm. att folk ska mm. prata om det. jag tänker att Ju mer man pratar om det, eh, ju lättare kanske det är för folk att öppna upp. Mm. Om man mm. liksom, normaliserar det som är psykisk ohälsa. Någonting som, Många har erfarenhet av mm. liksom, men fortfarande råder väldigt mycket. Men det är fortfarande väldigt mycket skam kring det. Vilket det absolut inte behöver vara. Nej, så. definitivt så. viktigt att prata om detta. Det är ju det. Stort tack till er båda två för att ni kom hit, och särskilt tack till dig, Kim. Tack så, tack så mycket. mycket. Vi är strax tillbaka.